opererat lillan från Modum och Joakim och Sören sin hjälmmake. Thank you.
Det ble gjort en feil i sted, og så var det finalen mellom Pausen og Låsen, og... Ja! Bra, André! Kampen kan gå på Roman 3. Hvis Espen Mandlås møtes dere, hvis han møte i sekretariat. Det var Espen Mandlås til sekretariat. Thank you.
Yeah.
Thank you.
17 til Sørensen og Anna. Okay. 3-1. Klart. Thank you.
Vad är en jobbe? Ja, du kan ta den. Jobbe. Jobb på honom. Vad tänkte jag på? Vi sätter igång på finalen i B-jobben. Vamos
snake of Rhode Island? Nej. Kom igen. Jobba då. Bra. Kom igen. Jag har där. Kom på femte faktiskt. Du är ju sån här till.